Samlats här för att prata över ämnet är köttkonsumtion förenligt med hållbart lantbruk. Och vid bordet sitter förutom jag då, som heter Hans Ness. Ann-Helene Meyer von Bremen, journalistförfattare. Ingmar Olsson som är ordförande för Sveriges grisföretagare och lantbrukare både med djurproduktion och växtodling. Sara Wegner från Coops huvudkontor och Coops provkök. Och jag heter Patrik Holm Tisner, ansvarig för kvalitet och hållbarhet för HK Scan. Sigrid Barany, matinspiratör. Line Gordon, vice forskningschef på Stockholm Resilience Center som är ett tvärvetenskapligt forskningscentrum på Stockholms universitet. Vilket härligt gäng som sitter här. Så nu ska vi borra ämnet kring proteinskiftet. Är köttkonsumtion förenligt med hållbart lantbruk? Patrik, HK Scan, Sveriges största köttföretag. Precis. Och nu pratar vi om kött och hållbart lantbruk, proteinskifte. Hur tänker du kring de frågorna? Alltså, jag skulle vilja vända på det och säga att animalieproduktion är otroligt viktigt för att ha ett hållbart lantbruk på lång sikt. Så därmed så är ju köttkonsumtion också hållbart. På vilket sätt då? Ja, men det gäller ju att, alltså, både för att få, ska jag säga, det som djuret ger kan vi också föra tillbaka till jorden i form av organiskt material. Vi behöver ha ett vi behöver få tillbaka det organiska materialet till jorden för att få ytterligare näring och kunna producera mer. Om du vill, eller gödning. Ja. Men för att kunna producera ytterligare vegetabilier eller grönsaker framöver också. Så därför är det väldigt viktigt. Men det handlar om att ha en variation. Det är inte antingen eller. Nej, för när du säger att det är en förutsättning för framtiden, att vi har ett, alltså, då undrar man hur stor del behöver vi ha kvar för att just få ordning på vår bajsbehovet, alltså, eller gödningen, den naturliga gödningen. Om det är det som vi har behov av, behöver vi verkligen ha så stor produktion av djur som vi har? Jag skulle påstå. Ja, det är ett kretslopp hela tiden ute på gården och det finns ju många olika sätt. Det är lätt bara att koppla sig på djuren där och växtodling där, men så är det inte i verkligheten. Titta på min egen gård till exempel, där jag producerar grisar, så tar jag tillbaka rätt så mycket produkter ifrån livsmedelsindustrin som går in till grisen, som blir mat till grisen. Bland annat öljäst, brödprodukter som inte används i handeln, där kan vara drank och bryggerierna. Och då går det här in i grisen och från grisen kommer gödseln och det kan man säga täcker ungefär 70% av näringsbehovet till mina åkrar då. Sen måste jag tillföra lite utifrån i alla fall. Sen kan man säga så att man kan odla baljväxter, kompensera framförallt proteinet som ersätter sojan då. Men då måste man tänka på växtföljden också. Skulle jag odla till exempel baljväxter varje år efter år på samma fält, då får jag någonting som heter röta och då så växer inte baljväxterna längre, så jag måste ha en växtföljd så att typ baljväxter kan man komma tillbaka ungefär var sjunde år ungefär. Vilket är bra, va? För då växer det andra bättre också. Växer bättre, ja, så allting så hänger ihop. Så man måste ha den växtföljden på åken och man måste ha komplementet med djurgödseln inne i det här flödet också. Sen är det så att gödsel ger många andra förutsättningar på vägen också. Jag menar, hemma kör vi det till en biogasanläggning så vi plockar ut biogas ifrån gödseln också innan vi tar tillbaka gödseln ut på åken. Så att det finns ett väldigt långt flöde i det hela. Anna-Lena, var det du som tänkte? Ja, jag tänkte bara säga att men det här med djur, det handlar inte bara om gödsel. Liksom. Alltså, djurens funktion i jordbrukets kretslopp eller i matens kretslopp är ju jättestort. Tyvärr så tycker jag att vi har liksom krympt djurens resurser på senare tid, men vi skulle istället utnyttja deras möjligheter, så att säga. Men ta en sån här sak som vallen till exempel, kornas mat, gräset, gräsblandningen. Det är ett jätteviktigt inslag i växtföljden till exempel, som betyder jättemycket och som man på något sätt inte pratar om. De flesta människor. Vilket sätt betyder den jättemycket då? Alltså för de som inte vet det. Ja, men därför att den, om du odlar samma sak, ja, precis, på gärdet, som baljväxterna. Ja, eller spannmålen. Om vi har ju liksom, egentligen så tycker jag att frågan kanske mer skulle handla om, inte kan vi
kan vi äta kött och ha ett hållbart lantbruk? Vi kanske borde ställa frågan, kan vi producera så här mycket spannmål som vi gör och ha ett hållbart lantbruk? För det är faktiskt där vi har problemet. Men då ser vi två ytterligheter. Det ena är ju att vi har en matproduktion som är helt utan animalisk produktion då, eller konsumtion. Det är den ena ytterligheten. Det andra är att vi skulle bara äta kött. Den andra ytterligheten, att vi lägger ännu mer kött i jordbruket. Absolut. Det är de två ytterligheterna. Och sen någonstans där så talar vi om något i mitt. Men i den här frågeställningen så är köttkonsumtion förenligt med hållbart lantbruk, så ligger det precis under där ligger någonstans i frågan att det skulle vara hållbarare utan köttkonsumtion. Men det är så, ja, alltså, dagens köttkonsumtion är inte förenligt med hållbart lantbruk skulle jag säga. Den är alldeles för hög, och speciellt om man tänker en globalt växande befolkning som ska äta kött i den nivån som vi äter på. Det funkar inte, och det handlar även om klimatfrågan och växthusgaser och sådär. Så att ganska dramatisk minskning av köttkonsumtion. Men däremot att vi har köttdjur i landskapen, och att vi integrerar mycket bättre i kretsloppen, och att vi producerar kött som liksom har ett mervärde då för andra aspekter av landskapet. Om vi kan tänka så, hur får vi liksom köttet att skapa det här mervärdet? Då tror jag att det finns ett jättebra utrymme för kött i vår konsumtion. Men det är inte på den nivån som vi har idag. Men å andra sidan, så under de senaste 15 eller till och med 20 åren så har vi minskat produktionen i Sverige med cirka 25% i runda slängar. Idag så importerar vi drygt 40%, till och med 45% av all det kött som vi äter. Så det betyder, för min del i alla fall, så betyder det inte att vi, samtidigt som vi ska kanske minska en del av det vi äter idag i form av kött, så behöver inte det betyda att vi behöver minska produktionen i Sverige. Vi kan snarare öka produktionen i Sverige och vara stolta över det köttet som vi kan leverera också. Det goda köttet som vi har i Sverige. Så det är inte produktionen där nödvändigtvis där ett problem ligger, utan konsumtionsmönstret. Så att det skifte som kanske behöver ske mot hållbarhet är ett skifte som sker inne i konsumenten. Där man, alltså det känns som att det här är ett skifte från bredd och från mängd till djup och flera värden. Så att man istället för så här, jag äter jättemycket kött, jag struntar i var det kommer ifrån, jag struntar i hur det påverkar världen och mig själv, till jag äter precis så mycket som jag behöver, och jag är i kontakt med alla de värden som det ger mig och de omkring mig och landet och landproduktionen i landet och bönderna och liksom hela. Och det är ju någonting som känns som att jobba på en ideologisk nivå och ta till sig, alltså att man får ett större deltagande i sin egen köttkonsumtion. Och jag tror att det är bara det, ett större deltagande, att man själv liksom förstår mer och känner mer för produkten, tror jag ger ett mervärde till konsumenten. Du är ju matinspiratör också. Så hur? Det där är ju min grej. Ja, precis. Precis, så får vi ut det där till 10 min man. Hur får vi dem som står och väljer? Alltså till och med i nuläget så har vi kanske då en villig fläsk ytterfilé från import här, och så har vi svenska rödbetor här, och så går de på samma kilopris i princip. Alltså, då är det ju väldigt svårt för många kanske som vill ta ett snabbt beslut, kanske det är så kunniga. Alltså hur får vi en bredd och att det inte är en, faktiskt som det är idag, en klassfråga. Men Sara, du jobbar ju på Coop. Ja, jag gör inget annat än att försöka göra precis det här. Ja, men det är ju ni som säljer den billiga fläskfilén bland annat. Det är ju... Ja, fast vi säljer faktiskt inte utländsk i den. Alltså, vi försöker sälja bara svensk, så länge det finns svensk. Eller holländsk, det beror på. Ja. Finsk säljer vi också. Ja, finsk. Ja, eller holländsk. Men det är ju faktiskt så, det är ju ni som ger de här så kallade valmöjligheterna till kunden. Men det är ju ni som först har valt. Ja, alltså konsumentmakten i den här fallet är ju oerhört. Jag kan hålla med om att vi måste ju finnas alternativ också. Alltså, jag skulle jättegärna, så att om vi tog bort, alltså, så länge vi har svensk produktion och vi liksom kunde göra så att vi säljer svensk kött till den nivå som det överhuvudtaget finns, sen importerar vi. Istället för att som i nuläget vi importerar och därmed minskar produktionen för att så många väljer utländskt kött. Och det
det skulle ju vara bättre för alla att vi men där ser man ju liksom i Coop-tidningen till exempel, så är det ju en påverkan där man visar på att det finns annat protein, det finns växtprotein, och man talar om smak, man talar om hur saker smakar. Det är ju precis sådana kanaler. För jag tror så att man når inte konsumenten genom att tala om att det här är bra för djuren eller för världen eller så. När man står där och är hungrig, trött och stressad, så är det inte det man har i huvudet. Däremot om man kan få folk att fatta smaken, att det här smakar mycket bättre och det känns mycket bättre i dig när du äter det. Det är liksom, om man kan koppla det till folks kroppar på ett tydligare sätt, och det är det som man gör med recept, med inspiration, med vackra bilder, allt sånt där får en att liksom så här klicka till när man står där och bara, ja just det där ska ju vara ännu godare, den tar jag. Ja, vi har ju faktiskt. Men varför äter vi så mycket kött? För vi har ju exempel med. Varför äter vi så mycket kött? Förlåt. För att många tycker att det är gott. Nej, det tror inte det. Lättlagat. Vad är det för kött som har ökat? Vad är det för köttkonsumtion som har ökat? Det är ju en deppig köttkonsumtion under de senaste 50 åren. Det är ju fågel. Varför har den ökat? Enkelt att laga. Billigt. Produktionen har lärt sig att producera protein som är lika billigt per kilo protein som torkade bönor. Är ni medvetna om det? Egentligen, hur gott är det enskilt? Du måste ju krydda det och du måste göra andra saker med det för att kunna få upp lite smak. Ja, men det är en fantastisk råvara för livsmedelsindustrin. Ja, det smakar ingenting. Du kan smaksätta det hur du vill. Ja. Det är fantastiskt. Det älskar livsmedelsindustrin. Så varför har konsumtionen ökat? Det beror ju inte på att vi konsumenter har stått där och sagt ge oss mer kyckling som inte smakar något. Så är det ju inte. Det är ju faktiskt i andra änden det här sker. Och jag tror absolut att vi ska påverka konsumenten. Självklart. Vi ska verkligen få göra någonting med den här relationen mellan mat och konsument. Men var har man plockat det? Men det är ju inte den änden det sker. Men vad plockade man de kycklingarna? Alltså, ökningen av kyckling, det har ju inte minskat på kött. Alltså inte i närheten av samma procent. Kycklingkonsumtionen har ökat med 1100% i Sverige. Ja, men har köttproduktionen minskat med motsvarande volym? Man har tagit på grisen kan man säga lite grann. Ja, men precis. Ja. Alltså, nötkött ligger ju kvar på ungefär samma nivåer. Kycklingen har ökat, grisen har minskat. Fast inte samma, det har ju ökat totalt mängden animalier. På 50 år har nötköttet ökat ungefär med 25%, grisen har ökat ungefär med 36%, kycklingen har ökat med 1100%. Precis, så totalt har allting ökat. Så den har tagit från vad då? Att vi blivit tjockare eller lite mindre grönsaker? Vem tog? Vi äter mer. Vi äter mer. Vi har ökat vår grönsakskonsumtion med 300%. Det är ingen som pratar om. Nej, men då undrar vi vad. Då skulle det vara väldigt stora människor eller springa väldigt längre, bredare. Känner vi inte riktigt delaktig i den. Kaloritaget har ökat. Men en av förändringarna är ju det att vi har en fetmaepidemi som går över världen där medelklassen ökar också sjukdomar och fetma. Det hänger ju samman med att vi äter sämre när vi får det bättre. Och jag tänker bara att när vi pratar om det här med och heta till kring djuren, det är ju spännande med djuren för det är hett. Men om vi ska titta ett systemklokt kött. Är det mindre kött bara? Eller det handlar om djurhåll? Det handlar om att någonstans känns det som att vi behöver stoppa in djur. Alla delar i livsmedelskedjan behöver stoppa in ett system för att se att det tillför positiva värden för i relation till bland annat hållbarhet. Och hur ser då den positiva delen ut? Det finns ju antingen just det att man bidrar med näringsämnen eller ett... Det gäller ju att det är ihopkopplat också med ett mer cirkulärt jordbruk. Det kan också vara att de bidrar till ett öppet landskap, så att det är med betesdjur. Det kan också vara en positiv aspekt, och det här med växtfälld och sådär. Så att det biologisk mångfald. Men liksom de aspekterna. Så. Sen har vi också djurvälfärd såklart, som också är en stor del. Och som också är en viktig aspekt tycker jag. Att vi verkligen kan äta djur som ändå har så okej liv. Så. Och sen så såklart hela antibiotikafrågan som är jättestor. Där är vi bra i Sverige. Men om man tittar globalt så är det ett jätteproblem. Så det är ju också en fråga som vi verkligen måste... Och vi är en anledning till att vi är duktiga där. Dels har vi jobbat med det så på lång tid också. Men vi har också ett sånt klimat som gör att vi har mindre
påverkan på de bakterierna också, så vi har väldigt gott hälsoläge, inte bara i Sverige utan hela Norden, och skulle få så att Norden är otroligt bra. Jag skulle vilja säga egentligen, ska vi producera mycket mera djur i Sverige, om vi ska vara ärliga, tycker jag, för att vi har dels har en av världens bästa djuruppfödningar, och vi har ett klimat med oss, vi har friska djur som är, växer bland de bästa i Europa. Varför ska inte vi producera mat till andra länder istället då? Det finns ändå länder i Europa som... Det är ändå en resursineffektivitet. Vi behöver foder för att producera djur istället för att vi äter de växterna direkt själva. Så på det sättet så det blir ett större markanvändning av djurhållning om man inte har helt det här cirkulära perspektivet. Så att det, och sen så har vi ju även klimatpåverkan i alla fall från... nötkött och så. Så, att det är, jag är inte säker på att vi är inte alls säker på att vi kan producera så mycket mer, men däremot kan vi göra bättre av det vi har. Ja. Så. Nej, för det jag ser komplementet hemma på gården. Jag har ju lite mera spannmålsodling än vad mina grisar äter. Och då sorterar man ju det som blir bra brödvara, det säljer man till bröd istället, och det som kanske inte klarar falltalet för det kommer inte regn den dagen skulle tröska, det ger man ju djuren istället, för de är inte beroende av falltalet. På samma sätt som havren, det som blir grynhavre i vanliga fall, kanske kommer inte regn där också, den blir lite grådassig, det går inte att använda till grynhavre, den ger man grisan också. Så att hemma på gården ser man det här mer att man ser hela cykeln, och man har liksom att man selekterar ut det som passar till bäst i produktionen. Det är liksom en hel livscykel. Men menar du att det då inte finns några problem inom köttindustrin i Sverige alls? Alltså... Nej, men jag ska inte säga, det finns alltid grejer man kan göra och förbättra sig, och det gör man hela tiden, både ur energi och kolekvivalent och alltihopa. Men det jag ser jämför med den svenska djurproduktionen med den vi har i övriga världen, så ligger vi liksom i framkant, och då ser jag det att varför ska vi inte nyttja den framkanten och lära andra och sälja till andra? Men jag måste säga att alltså, även om jag gillar svensk köttproduktion, så måste jag säga det att är det inte lite, om vi nu ska prata hållbarhet på riktigt, då kanske vi liksom ska försöka att producera vårt eget kött precis som då andra länder också ska försöka göra det utifrån och vegetabilier utifrån de förhållanden vi har, va? För det är, om man nu pratar om det här med köttkonsumtion, så är det också liksom, men det, är det hållbart att äta kött? Ja, i Sverige skulle jag vilja påstå att det är det. Det är hållbart att äta kött i Sverige. I Indien? Nej, inte riktigt. Liksom. Det är därför man inte äter så mycket kött i Indien och andra. Och andra. Nej, riskulturer. Det är en lång tradition. Det är liksom ett, det är en geografi som passar bättre för ris, till exempel religion, grönsaker, också. Mycket människor, va? Ja, religion också, men det är en senare fråga. Är det hållbart att äta så mycket kött som man gör i Mongoliet? Ja, absolut. Man äter mest kött i världen. Varför gör man det? Ja, det går inte att odla någonting där utan väldigt stora insatser. Men fortfarande så måste vi ha balans i det hela, tänker jag i alla fall. Så även om jag älskar kött också, vi ett stort svenskt nordiskt köttföretag, så behöver vi ha en balans på tallriken för att må så bra som möjligt också. Självklart. Själva. Men det tänker jag att du är som en näringsfysiolog också. Ja, precis. Det kallas, vi kan inte, vi sitter bara och goffar i oss bara kött för att vi har ett lantbruk som är gjorda för det, så kommer inte vi må bra på insidan, och framförallt inte det producerar liksom, kanske det kött som vi överäter av, korv och saltat kött och skinker och alltså charkuterier och korv och sånt som vi definitivt äter för mycket av. Om vi åt kvalitetskött och mindre av det, så skulle det bli balans. Absolut, men samtidigt får vi inte förringa köttprodukter, sammansatta köttprodukter där vi kan ta ansvar för hela djuret. Och absolut, om korv är en bra produkt, men inte bra att äta 500 gram korv och liksom och det billiga köttet är det som jag tror, om vi tittar på den, att vi ska äta, att vi äter väldigt mycket kött. Jag tror att de som äter mest kött också äter sämst kött, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att de som väljer kött med omsorg väljer hela sin livsstil med större omsorg än de som kanske går loss på de absolut billigaste, sämsta produkterna och importerade köttet. Men om vi vill få till en förändring då? Ja. Vilket vi är på väg mot åtminstone. Men det är någonting som hindrar oss, för att vi ser fortfarande att köttkonsumtionen stiger. Så känner jag i alla fall, då måste det vara att vi ser till att det som är alternativet både smakar minst lika bra eller bättre, ser lika bra ut på tallriken, så att du får en
en känsla i munnen, en salivutsöndring och allt det här. Men hur gör vi det på rätt sätt? För nu, som det är nu, så känner jag i vissa fall att alternativen är bara det, eller det är ett alternativ till kött egentligen. Det är ju, ja, det kommer vad heter det? Det här kött, hamburgarna från USA. Impossible Burger. Ja, just det, precis. Ja. Som ser likadant ut ungefär. Men det måste vara något annorlunda. Jag tänkte så här, för, men varför kan man inte bara äta mindre kött? Liksom? Jo, men, och bättre. Alltså, i Indien är det ju lika gott. Ja, fast jag menar att fast man ska komma ihåg att Indien samtidigt är världens största nötköttsproducent. Ja. Ja. Men jag menar också att lite detalj. För hela deras kost är faktiskt uppbyggt kring mjölken. Det ska man komma ihåg. Det finns ingen vegansk nation i världen. Faktiskt. Jag tänker på andra vegetabilier också som kan få på tallriken. Om det nu är så, om det är baljväxter till exempel, gärna från Sverige då. Eller vi pratade, smakade gråat här tidigare. Alltså sådana intressanta produkter som kan ge någon extra tillskott också. Plus att det också ska ge tillgängligheten. Nu har ju hänt ett enormt skifte när det kommer till just tillgängliga snabb som vardagsproteiner som är vegetabiliska. Alltså vi ser ju en uppsjö av mifu och umf och korn och tofu, färser och grejer för att det ska vara en tillgänglig del av en måndagkväll för en barnfamilj med väldigt lite tid och pengar kanske. För det har inte funnits alternativ. Man ser inte salladen. Alltså det kräver kreativitet också att hitta i det gröna köket. Men jag vill bara säga de här produkterna som kommer in nu. Ja. Det jag är lite det jag stör mig lite på, kan man säga. Ja. Det är ju så att mycket av de råvarorna kommer från andra delar av världen. Det ger inte extra arbetsmöjligheter för, på landsbygden som till exempel djurproduktion gör då. Nej. Djurproduktionen i Sverige ger ytterligare arbetsmöjligheter i landsbygden till skillnad från en renodlad växtodlingsgård. Det får du svara på. Det är en väldigt skillnad. Tofu, då kan vi prata. Vi är på gång. Bruna bönor och gröna ärtor och gula ärtor är ju ändå på gång. Ja. Man börjar testa med lupinodlingar för att se att det kan ersätta. Lupinjoghurt har det kommit. Precis, så det är ju verkligen. Och där tänker jag också att vad är det för någonting som vi vill bli bäst på att producera i Sverige? Det skiftet också från att bara tänka i volym och mängd, att tänka i värde och kvalitet. Och där är ju någonting jag kan känna att vi har inte riktigt varit så stolta över vårt eget kulturarv och vårt eget matarv. Och jag tror det känner jag också börjar komma tillbaka. Liksom. Vi börjar återupptäcka grödor. Det är allt från gråärtor till gotlandslinser. Men även så här linderödsvin och så. Där vi faktiskt har ett arv att förvalta. Och där kan vi också satsa på bättre kvalitet på det som vi producerar. Och tänka, vilket kött är då den bästa kvaliteten? Och kan vi producera mer av det? Mer värde på det? Inte mer kilo på det liksom. Hur ska vi sälja det bredare då? För att det blir också lite klubben för inbördes beundran ganska mycket. Alla de här nyheterna är bara till för de som är insatta. Ja. Men en sak som verkligen har hänt är att kolen till exempel, om vi pratar om en ny gröda som har fått fäste där ute, så det säljs en väldig massa kol. Inte bara vitkålsallad utan grönkålen och blomkål och spetskål och svartkål och allt vad det är. Så att, och där har vi verkligen hittat fram, det har hittat ut bortom de här små grupperna. Och det tycker jag är spännande. Och ett liknande grej med kött vore spännande, att det är prisvärt och tillgängligt. Men sen, jag tänker också så här, vi kommer ifrån en köttnorm. Alltså kött och potatis var riktig mat hemma. Det var ju faktiskt det. Och när vi inte hade kött utan bara potatis, då är det är lite skämmigt. Då är det inte en riktig måltid. Och nu ska vi röra oss emot att kött är en del av en måltid, en mer mångfacetterad, där vi ibland äter vegetariskt, ibland äter mer animaliskt kött. Vi äter mer varierat. Då måste vi komma bort från den här normen, tänker jag. Då behöver vi inspiratörer som visar på att det här är en fullvärdig måltid. Jag är inte vegetarian, men jag kan äta en vegetarisk måltid och tycka det är gott och det är fullvärdigt. Ja. Och det är så, när vi drar ner på köttet på tallriken och drar upp grönsaker och så, då går vi lite grann emot någon sorts evolutionärt sug att får jag kött idag så överlever jag. Alltså där kan man titta på jättemånga kulturer där man äter oerhört lite kött, så är man hela tiden ändå ute efter kött. Även om det finns annat, det finns liksom stamkulturer i Sydamerika inne i djungeln,
när man har tillgång till jättemycket frukt, grönt, rötter, nötter, grejer som går att äta, men man vill hela tiden ha köttet, man jagar hela tiden, därför att det är någonting i en som säger att det är det där som är det ordentlig mat. Det är näringsstöd. Grejen är det, det har vi, vi har ju, som sitter här har ju tillgång till all möjlig näring hela tiden, men jag kan fortfarande känna det där suget i min kropp, så det är någonting som att man måste liksom få pumpa in information, inspiration, glädje, måste känna, måste omge alla andra livsmedel med mer känsla så att det börjar sätta sig i kroppen, att även annat är så här, ja, man jag kommer att klara mig. Det. Ja, liksom. Vi måste jobba lite emot vår biologi för att komma dit vi vill vara. Och vi jobbar ju jättemycket mot vår biologi redan i samhället, hur mycket som helst. Vi har ju kommit upp på en nivå där vi liksom inte alls beter oss som man gör i ett samhälle där man kämpar för sin överlevnad varje dag, utan vi kan ta hand om jättemycket mer, vi kan tolerera jättemycket saker i vårt samhälle som man inte kan tolerera i en liksom stenålderskultur, och det är precis den grejen som behöver lyftas till maten också. Och då är smaken där, alltså du vet, smak, att det ska vara attraktivt. Precis. Smak och utseende och det här storytelling, omge saker med historier som till slut sipprar ner, som det här med grönkålen som ni pratade om. Grönkålen har blivit en sån massiv trend, därför att när det kommer så här kale från typ New York, coola bilder från så här coola delisar och så här coola människor som går på gym i New York och har jättestora bröst och vackra muskler, så här, de äter grönkål och bara, yeah, jag vill bli sån. Och det spelar ingen roll vilken klass man kommer ifrån. Alla vill vara snygga, populära, hälsosamma, så här. Så, liksom, det är där man får jobba på de här, så här vackra, coola trender. Precis, att inte kommer foträta skor och papillotter och försöka lägga grönkål. Exakt, linser och foträta skor, bort med den kopplingen. Istället för så här, 12 centimeters klackar och vackra läppar. Vi är ju väldigt mycket där nu. Vi är ju väldigt mycket i det gröna köket. Det är där, liksom, det är där Hollywood är. Alltså, det är inte så att de sitter och äter biffar längre. Nej, och jag tror att om man tittar liksom 10 år framåt i tiden, då kommer det att ha sipprat ner så pass mycket att den kopplingen... Liksom, jag tror att det kommer att hända. Vi ser i början på unga människor vilken enorm skillnad det är på antalet vegetarianer och veganer i, alltså upp till 20 kontra över 20. Alltså det är ju en jättestor trend. Och det är liksom inte hippieartat längre, utan det är riktigt liksom, till mat, säger man det till en 16-åring, så inte 17 säger de kött. Liksom. Nej. Det gör de hemma. Mina tonåringar, de tjatar hela tiden om att äta. Vi ska äta mindre kött, men man ska inte äta så mycket kött. Och sen så klarar de längtar efter det. Men en slag med mycket kött, det är ju kort. Alltså, det har ju varit en väldigt kort period som vi har ätit väldigt mycket kött, som vi har ökat vår konsumtion. Jag menar, det är ju från när vi liksom gör stora förändringar i jordbrukspolitiken i slutet på 80-talet. Då får vi in billigt kött. Då börjar vi äta mer kött. Jag menar, jag som hör till de äldre här runt det här bordet, jag vet att ja, det var kött, sås och potatis, men det var bara inte mycket kött man fick. Och liksom när Scan gör sina korvischar och blandar i morötter och andra vegetabilier, ja, det har man ju gjort liksom. Jag kommer från Värmland. Det var ju smakdrag. Det var ju potatiskorv liksom, eller det var korngrynskorv. Så jag menar, egentligen vi behöver inte backa så väldigt långt tillbaka för att faktiskt komma ner till en lägre köttkonsumtion. Hur mycket har vi vuxit sedan dess i volym i Sverige? Alltså hur mycket längre har vi blivit och hur mycket bredare har vi blivit? Vi har ju framförallt blivit bredare. Alltså. Ja. Det har vi. Längre konsumtion potatisen. Ja. Det är så intressant med den här. Men vi käkar ju väldigt mycket läsk och godis också. Alltså, och andelen tomma kalorier har ju ökat enormt. Jag vet inte i Sverige, men globalt sett så 1980 tror jag det var 19% av världens befolkning som hade led av övervikt. Idag är det 39%. Så det är en fördubbling. Ja, världens befolkning, ja, det är 39%. Enormt stor. Men jag tror att mycket handlar om det här med tät smak också. Vi talar om att kött är näringstätt. Men när vi äter så vill vi, alltså vi vill bli tillfredsställda också i vårt smaksinne. Smaksinnet har en evolutionär koppling, en biologisk koppling. Det är bland annat via smaksinnet som vi vet att vi får i oss näring. Smakar någonting riktigt mycket så känns det liksom lugnt i kroppen och man börjar bli mätt och det börjar bli lugnt. Så här. Men det som har hänt är att vi äter mer och mer kött av sämre produktion, snabbt uppfött. Det smakar inte särskilt mycket. Vi blir inte tillfredsställda, vi äter mer och mer. Så sitter man liksom och äter 300 gram av ett icke-smakande kött istället
istället för 100 gram av ett starkt smakande kött som talar om för kroppen jag kommer att överleva det. Och det gäller ju all mat. Alltså all mat som smakar ju blir du nöjd av. Alltså därför det går ju så här, men jag tycker brukar säga det att så ställer man fram rostmackorna, rosten och smöret, marmeladen. Alltså man kan ju lätt trycka 8 mackor. Visst. Alltså det är inte svårt. Det är samma sak med chips, små godis, andra. Vissa näringsfattig mat är väldigt lätt att överäta. Ja. Och för det blir inte tillfredsställelse. Du får ingen smakupplevelse och du får liksom ingen känsla. Hur kan vi då bli stoltare över det, av det vi producerar? För vi som alltid så har vi någon jantelag, känns det som, att det vi producerar i Sverige, det är inte så, det är okej, men det är inte jättebra, medan fransmännen som har sina goda ostar och, eller viner eller även fåglarna är ju fancy där liksom. Ja, precis. Men vi måste också bli väldigt stolta över det vi producerar och den smaken som vi har också. Är vi tillräckligt romantiska då? Är vi tillräckligt liksom passionerade? Ja, det kanske det går inte igång på den där passionen. Men det som du pratar om med smaker på olika kötttyper. Alltså det vi producerar i Sverige när det gäller, eller har mycket mer vallproduktion idisslare jämfört med det majs utfodrade köttet ifrån USA. Det är ju en otrolig smakskillnad. Kan vi då möra det här köttet på ett bättre sätt, längre sätt, så kommer det också ge en jättemycket härligare smak också. Men jag måste nu tänker jag föra in en annan aspekt. För när vi pratar kött så ställer vi krav nu på, när vi pratar det här skiftet, proteinskiftet, så ställer vi krav på att det framtida köttet, om vi ska äta kött, ska vara tillföra liksom värde i form av hållbarhet och långsiktigt klokt brukande. Men det måste vi väl göra med allt annat som vi ska äta, protein också. Ja, men det är korn och allting. Spannmålen! Ja, plötsligt har vi, det på något vis får vi, vissa delar av det här får frikort. Ja, men djuren får ingen frikort överhuvudtaget. De säger vi, nej, de skitar ner, de fiser och de äcklar sig mest hela tiden. Precis. Och sen har vi någonting annat. Det kan vara, och det är bara positivt. Är det inte så att alla delar som måste in i det här systemet måste tillfredsställa kravet på hållbarhet? Titta på vi måste, i den här mixen måste vi granska varje pusselbit. Titta på allt sojaprotein som kommer in nu till exempel. Som på något sätt bara sådär, det är fantastiskt, det räddar världen, det gör att vi upphäver klimathotet liksom. Det ställs inga som helst miljökrav på dem. Det är inte ekologiskt odlat, det är odlat någonstans, man vet inte. Det köps från Kina och då säger man, ja då kan vi garantera att det är regnskogssäkert. Hur kan man göra det? Kina är världens största importör av soja från Brasilien. Det ställs faktiskt mindre krav på humansojan än vad det gör på fodersojan i Sverige. Jag tycker det är upprörande. Och tittar vi då på fodersojan så har faktiskt hänt rätt mycket där också. Dels ersätter vi den med inhemska produkter idag till stor del. Ja, vi har ju både åkerbönorna och vi har ärtorna och vi har till viss del även rapsen som går in idag och ersätter. Så att den plockas ju bort successivt då. Så att just på djursidan så är den på väg ut. Så finns den kvar också. Men du har rätt att den minskar, det sant. Men den finns kvar. Men där ställer man inga kritiska frågor. Och inte det kommer ju komma, tror jag. Det är nyhetens. Det är för att det är nyhet. Folk har inte hunnit se mer. Ja, men man kan ju inte vara så. Man kan ju inte vara så att man bara kan prata om en sak i taget. Liksom. Jo, kan man uppenbarligen. Men man kan ju, men borde vi inte komma längre. Liksom. Ja, men det är ju en fara i alla de här enkla lösningarna som vi letar efter hela tiden. Och så vill man så gärna. Så bråttom också. Det har också varit ett, men under de senaste årtiondet så har det varit där vi lever i en hungrig värld liksom. Vi måste mätta en växande global befolkning och det är den typen av lösningar som forskare och andra har letat efter. Och så om man tittar på världen så överproducerar vi, slänger 35% av allt som produceras. Det är inte så enkelt som att det är en hungrig värld. Det är bara orättvist fördelat och otillgängligt. Ja, men precis. Så det gäller ju liksom att förstå att det är ganska komplicerade frågor som kräver komplicerade svar också. Men ett problem är just att det går så himla fort hela tiden. Och vi också den här globaliserade världen där vi importerar över hela världen. Jag ser inte att det är ett problem att vi importerar, men att transparensen minskar och vi inte vet varifrån fotavtrycken kommer, det är ett problem. Vi talade om det tidigare, att vi har så dåligt
självförtroende själva konsumenterna. Mm. Att vi inte kan förlita oss på hur maten ser ut eller hur den luktar, utan vi slänger den efter bäst föredag. Mm. Ja, men det beror ju på att någon har lärt oss det. Vi har ju varit... Vem har lärt oss det egentligen? Ja. Vem är det som har lärt oss det? Det är bara, alltså, vi kan bara läsa, vi kan inte tänka själva. Fix, liksom. Men vi har ju liksom en utveckling sen efter andra världskriget där det är en antal olika företag och myndigheter som hela tiden lär oss saker. De lär oss hur vi ska handla våra mat, vad vi ska äta, vad vi ska laga och så vidare. Men där, det är inte så konstigt liksom. Va? Lite baksidan av folkhemmet. Ja, vi blir omhändertagna av en organiserad stat. Det är en massa företag som faktiskt är in och tjänar pengar på det också. Våran bristande matlagningskunskap faktiskt. Mm. Mm. Som handlar om allt från det här till hållbarhet till... Ja. Mm. Men det är tid och pengar är ju de stora, alltså det är de stora anledningarna skulle jag säga till all typ av fel konsumtion. Det är lätt att göra allting jättebra, men vem ska så länge inte folk köper det så kan vi göra hur bra vi vill. Men handlar inte tid och, när vi säger att det felet är tid och pengar, det är just det, en värdering. Och det är den här värderingsförskjutningen att vi inte har tid att sitta tillsammans och dela en måltid. Men vi har tid att säga. Men vi har tid att, ja exakt så. Alltså det är en värderingsförskjutning som är förödande för det mänskliga som jag, och för resursanvändningen. Och den kan vi gå tillbaks. Börja med värdera maten och betala för den och sätta den i centrum i kulturen, för den är ju centrum i alla kulturer. Så kommer vi också få tillbaks tiden, tror jag. Värdera tiden det tar att göra måltiden, att göra valen, att handla och göra måltiden och att faktiskt dela måltiden. För det är ju som sagt, tänker jag efter just med industrialiseringen, där har vi gått till att istället för att vi själva sköter vår mathållning så köper vi liksom lite mer färdig mat och så jobbar vi jobbar på andra ställen än vår liksom gård och där vi fixar vår mat. Det är ju liksom, det är också sån här från stenålderskulturer och framåt till nu, från att ens jobb är att skaffa mat för dagen och bereda den och göra någonting av det man också kan av allt extra material som blir liksom sy med senor och vad man nu snider trägrejer och sånt där liksom. Så har vi gått till att vi går någonstans, producerar kanske en tjänst eller något intellektuellt och sen ska någon annan fixa maten åt oss. Och nu blir det som att nu finns det så här, någon sorts sugrörelse tillbaka. Så här, jag vill vara mer delaktig i min egen mat, i min måltidskultur, människorna som ska äta omkring mig. Så här, jag vill jobba mindre och göra mer av det här. Det är dit vi är verkligen på väg. Jag tror att vi är trötta på att inte vara sociala. Vi är trötta på att vi befinner oss framför en skärm istället för tillsammans med varandra. Så att jag hoppas att det kommer en stark motreaktion och att våra centrum istället för att bli shoppingcentrum blir umgängescentrum där man liksom äter tillsammans och kanske har en större matkultur. Jag hoppas och tror det. Jag tänkte att vi ska avsluta den här rundan, men det är något som är väldigt hett nu, det är foodtech. Alltså teknologin kommer in i matbranschen och därmed kommer också någon typ av möjlighet att tjäna pengar, nyföretagande och så. Och någonstans där tycker jag det går väldigt fort. Och man talar väldigt mycket om tekniska system. Man plockar bort dem från biologiska systemen och säger nu kan vi producera mat i källare i stan eller på tak och så vidare. Och ja, men är inte det här också att vi bara plockar ut en liten del ur systemet och säger nu vad spännande, nu kan stan själv försörja sig. Och då kommer det odlade köttet kommer som ett brev på posten där. Vi behöver inte ha djur, vi kan få kött ändå. Alltså, hur ser ni på det? Det här är en del av den här skiftet också. Jag skulle behöva en ung arg vegan vid det här bordet, för att vi alla delar samma mening. Liksom. Det är så här, man vill vara tillbaka till måltiden, sitta tillsammans. Vi är ingen av oss som säger så här, men fasen, livet är liksom kort, vi måste ta liksom, tag i allting. Vi skulle haft någon som var lite mer på den sidan. Ja. Ja. Nej, men att jag hellre vill föda upp mina egna grisar och slakta dem själv och bereda allting själv, än jag vill köpa en puck av någonting som har växt i en petriskål som jag ska kalla för en hamburgare. Det känns mindre lockande just nu. Ja. Men kolla här, nästa generation kanske tycker att det är mycket roligare. Tror ni verkligen det? Men kolla här på den här high-tech-avdelningen som är här. Vad är det liksom? Det är snordyr näringslösningsodling. Som drar 10 gånger mer energi än ett vanligt växthus. Och det är liksom, det är det som ska försörja Stockholm. Men jag skulle också vilja se Var kommer den näringslösningen ifrån? Ja just det, men det är ingen som bryr sig. Det är grönsaker, herregud! Jag skulle också vilja se en liksom high-tech-lösning som ändå handlar om riktig mat, eller vad man ska säga här riktigt.
det kanske, ja. Men jag tänker man kan använda high-tech till att öka transparensen. Det finns ju så här, man skannar sin QR-kod och så får man träffa bonden som har odlat de här cashewnötterna och så. Den typen av teknologi tycker jag är spännande, liksom, som kopplar ihop människor. Eller att, men liksom man kan tänka sig att man har matlagningsevent när man över hela världen, men man liksom samlas alla personer i olika kök och ja. Man kan liksom dela någon slags upplevelse via internet eller så. Att det kommer enorm liksom online-kuckelånger. Ja, men precis. Det var ju jättehäftigt. Nu är vi 3000. Den typen av så här, teknik, foodtech skulle jag också vilja se mer av. Det går ju ändå mer åt den sidan också, det här att vi ska kontrollera precis allting. Vi pratar om bäst före-datum. Vi går mot det, vi måste någon annan som räknar antal steg vi går. Någon annan som talar om vilka näringsbehov vi har. Alltså vi har ju liksom numera kommer kunna mäta på varenda grej när, hur mycket behöver jag av havre, protein, fett och alltså fruktansvärt, vi kan tänka, sluta känna och bara få information och liksom bli, vi kanske inte får robotar runt omkring oss, men vi blir robotar. Vi liksom, jag tycker att det är en oerhört läskig utveckling, men det är ju min, det är så, jag vill att du ska använda foodtech till att få den där extra tiden till att göra de där grejerna, delta i vår mathållning och vår måltid. Det är liksom där det är det den ska skaffa oss. Men varför behöver vi vara så tekniska egentligen? Varför inte bara förlita oss på ursprunget där vi kommer ifrån? Ni på Stockholm Resilience Center, eller Johan Rockström och myntade det där med planetskötare. Men för min del tror jag att det finns egentligen bara en sorts planetskötare. Det är lantbrukarna. Det är de som är våra hjältar. Det är de som återför tillbaka till jorden det som vi producerar. I all annan produktion eller konsumtion så tär det på jordens resurser, tror jag i alla fall. Men det är bara lantbrukarna mer eller mindre som för tillbaka någonting till jorden som får den att växa år efter år. Ja, men jorden sköts ju, den kan ju också sköta sig ganska bra själv, så att för att vi människor ska få ett gott liv så behöver vi lantbrukarna som kan liksom sköta jorden åt oss för att generera det vi behöver på något sätt. Och där kan ju lantbrukarna bli bättre, alla lantbrukare är ju inte. Och det kan vi som företag också bli. Precis, och det är det som är spännande, hur kan liksom, för det är ju ändå så att idag är det är ju få aktörer som kontrollerar en väldigt stor del av hela livsmedelssystemet. Och om man kan skapa en omställning där, att de aktörerna verkligen ser sig själva också som har en roll att skapa förutsättningar för planetsköteri snarare än bara produktion, då tror jag att vi också har kommit en. Men de kommer nog inte ge ifrån sig den makten, tror jag, för det brukar de inte vilja riktigt ta då. Man ska integrera djuren, alltså om man nu ska, det du pratar om, man ska nog integrera djuren mer liksom i jordbruket. Men vi ska liksom, i den bästa av världen så ska vi liksom inte ha spannmålsgårdar här och djurgårdar här, va? Utan vi ska liksom tillbaka till den här blandningen liksom, tror jag då. Men det här är det på väg faktiskt. Man ser mer och mer, för det var så att på slätten försvann djuren egentligen, men de är tillbaka igen in. Det är just det att för ekonomin och hållbarheten så är de in. Och där jag ser det här möjligheten att vi skulle kunna producera mera i landet och få den här, som du säger, just nära omloppet på gården. Vi har den möjligheten, fast vi tar inte vara på den resursen idag. Jag tänkte liksom summera ihop den här egentligen. Bara säga att jag tänkte det som Patrik sa, Lina, och det är att ser vi inte framför oss en situation där vi alla får möjlighet att vara planetskötare genom att göra kloka val utifrån att kunna välja ett mat som faktiskt bidrar positivt till systemet. Jag tycker jag hör det, att någonstans det är det vi vill kunna göra de här valen. Och där, åtminstone det jag har hört här nu, så verkar inte finnas någon motsättning mellan ett hållbart lantbruk och ett lantbruk med djurhållning. Utan det är frågan hur man håller djuren och hur mycket djur man håller som är kanske frågeställningen då. För åtminstone för oss köttätare. Och det är rätt stor del av världens befolkning trots allt då. Men alltså det här var vilket fantastiskt härligt energirikt samtal. Tack för det här samtalet. Ja, det lockar jag blev så lockad att lyssna på det här igen. För jag vill gärna återkomma och prata med er igen senare om det här, för det här känns väldigt som vi har börjat nosa av det. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tack. Kul.